vi ska checka här nu. Ja. På Let's Feast Food, sorry, Feast Food. Ja. Vi ska testa Fizzy, den nya drycken från... Fizzy Bubble. Och så här ser den ut. Ja, så ser den ut. Mm. Då kör vi. Mm. Det var god. Ja. Smakar lite godis. Ja. Ja. För min del är det Pinchos där också, kolla. Ja. Pinchos så tar vi fram. Ja, okej. Ja, men jag säger en trea på den. Du då? Jag säger nog också det. Det passar inte på att dricka. Nej. Nej. Ja. Ja, nu väntar vi på maten så får vi se. Vi har gjort en review på maten. Ja. Men nu kommer det lite annat som vi ska testa så att... Och sen ska vi dra iväg till Jocke och Jonas food truck. Ja. Ja. Så tre stycken kyckling med popcorn. Kanaliserade popcorn. Mm. Någon form av, jag tror att det är mango. Och sen här är chorizo. Så vi kör. Ja. Okej. Okay. Oj, nu börjar spöregna ute. Mm. Vilken tur vi hade. Mm. Nu ska vi köra igång här, men tyvärr så måste vi köra TikTok samtidigt. Mm. Så ja. Hej YouTube och hej TikTok. Då kör vi. Ja. Mm. Gott. Gott. Exakt. Mm. Oh, sorry. Det är underbart. Jag kollar på TikTok. Det här är jättegott. Alltså, ja. Sist vi var här så gav vi en femma. Vi ger fortfarande femma. Riktigt bra priser, så kom hit. Ja. Det här är inget samarbete. Nej. Okej, men Let's Feast hör av er. Ja. Ja, hej då. Nu är vi på Rökan. Här är Jocke och Jonas food truck, tror jag. Ja. Här ska vi testa hur det är. Så, vi är tillbaka på hotellet. Yep. Vi ska sätta igång och spela in samtidigt på TikTok. Bara ja. Så att ni vet, så att det blir liksom dubbelt upp. Ja. Så när vi kör då kommer vi kolla in i den skärmen. Men ja. Ni fattar i alla fall. Ja. Då kör vi igång. Jag börjar med, jag trycker på timern här. Ja. Förlåt. Ja. Så, tillbaks på hotellet. Ja. Yep. Och så här fick vi dem. Take away, ta med. Ja. Vi öppnar. Så här ser det ut. Ja, min är inte lika. Inte lika, nej. Då testar vi. Ja. Okej, så här. Mm. Ser de ut? Min är likadan, bara... Min är med, fast det är med vitlök. Ja. Sådär. Då hugger vi i. Ja. Och testar. Vi låter YouTube vara med oss hela tiden. Japp. Och vi säger sen på TikTok vad vi tyckte, så att det... Ja. Kolla här då. Kyckling. Ja, jag tog beef. Ja. Mm. Det här var asgott. Mm. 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 Det var gott. Mm. Jag ska prova lite till. Ah. Jag är inte helt... Mm. Ja, det är lugnt. Okej. Okay. Mm. Du vet inte hur god kycklingen var. Jag ger 5 av 5. 5 av 5.
Jag svarar snart. Vi kommer tillbaks. Ja. Okej, okay, jag provade Lis kyckling med vitlökssås. Mm. Den var... 5 av 5. Ja, den var jättegod. 5 av 5. Jag gillar att det är mycket grönt, sallad och sånt i. Ja. Lite fräschare. Jag med. Jag tog beef. Okej, okay, det är inte fel på beefen. Såsen var stark. Det var bra sting i den. Jag älskar starkt. Så såsen ger jag 5. Beefen är lite pulled och sådär. Men jag ger det 4. Jag skulle nog tagit kyckling istället. Men det är vad jag tycker. Vad tycker ni om ni har testat? Säg här nere för i kommentaren om ni har testat deras mat. Ja. All right. Nu vi kör vidare. Ja. I Norrköping. Japp. Ja. Hej. Hej. Det är söndag. Vi är i Norrköping. Vi sitter utanför stadshuset på en bänk. Japp. Klockan är snart 10 och vi kommer hänga här till klockan 12. Får vi se om det kommer några. Japp. Sen kommer vi att åka hem. Ja. Och då är resan slut. Ja. Men vad säger vi? Hotellet som vi bodde på. Ja. Vi hade problem. Först hade vi problem med nycklarna. Ja. Vi kom inte in. Vi fick gå ner. Vi fick nya. Vi kom inte in. Hon bytte batterier som jobbar där. Ja, jag vet inte. Ja. Alltså hotellet skulle vara 4-stjärnigt. Exakt. Men jag vet inte. Det kändes lite smutsigt tyvärr alltså. Ja, och sen frukosten då. Ja, den var inte så... Det positiva var väl att de var väldigt försiktiga med frukosten. De hade plast över allting. Och sen så man tog sked och det för varje grej man tog. Yep. Man jämför med den frukosten vi hade igår. Ja. Men den vi åt igår var betydligt bättre än den idag. Ja. Så vi kommer tyvärr ge Hotell President Norrköping... En 1. Ja, eller typ 2. Ja. Ja. Så är det. Men den i Linköping, den får en 5. Den var jättebra. Ja. Ja. Så dit kommer vi säkert åka igen. Men inte till den här. Om vi åker till Norrköping tar vi en annan. Så. Ja. Ja. All right. Det var det. Och gillar ni den här videon när vi gör såna här saker, att TikTok bestämmer, så kommer vi säkert göra flera i framtiden. Och då tänkte vi kanske göra det ännu mer så att ni får bestämma vart vi ska äta, vad vi ska äta och lite andra uppdrag på vägen, eller ja. Hur Li? Ja. Så det blir ännu roligare. Men det här var första videon så ja. Jag hoppas att ni har gillat den. Och glöm inte att trycka på prenumerationsklappen och gilla-klappen om ni tyckte det var bra. Ja. Ja, och glöm inte att följa oss på TikTok. Nej. Om ni vill. Ja. Ja. Hej så länge och ha en bra dag. Hej. Så vi har inte tagit med några av de som kom och sa hej till oss. För att många av dem har privata konton. Ja. De vill inte synas. Varken på TikTok eller på YouTube. Så att ni vet. Men vi får se om vi kan klippa in någonting. Ja. Ja.